MTA-boken. Uppdrag 1. Vi la tablettet i vattnet. Vattnet blev grumligt och bubbligt. Uppdrag 2. Vi spälte is. Vi värmde med händerna, sen värmde vi med elementet. Det tog 9 minuter. Och 20 sekunder. Jag lärde mig att ett fast ämne kan bli till ett vätska. Uppdrag 3. Vi hade varmt och kallt vatten. Det blev vattenugnar. Av det varma vattnet. Uppdrag 4. Vi blandade salt och grus. Vi separerade salt och grus med ett nät. Uppdrag 5. Gruset sjönk ner i botten. Pappret flöt runt. Saltet gjorde vattnet grumligt. Vattnet blev grumligt och ändrade färg. Uppdrag 6. Först tog vi fram tratten och ett filter. Sen hällde vi en blandning i tratten. Fasta ämnet stannade i tratten. Då rann vattnet ut. Uppdrag 8. Först blandade vi Socker och strösocker med vatten. Sen blandade vi strösocker med varmt och kallt vatten. Till sist rörde vi om i bägaren. Vi upptäckte att varmt vatten får socker att lösas upp snabbare. Uppdrag 9. Iskristallerna såg ut som diamanter och isbitar. Uppdrag 10. Vi separerade svart och brun färg. Så svart färg blev röd och grön. Svart färg blev orange, grå och rosa. Nu är NTA-boken slut.